God kväll och välkomna till Snacka om nyheter. Programmet som för vissa markerar veckans slut och för andra början på en tung huvudvärk. Efter kritiken kring den nytillträdde Jan O. Karlssons höga ålder så har Göran Persson nu utsett en något yngre kandidat som näste talman. Nedskärningarna inom skolan har provocerat fram starka reaktioner bland militanta dyslektiker. Förra helgen tog Per Elofsson en övertygande seger i finska Kuopio, även om den höga temperaturen orsakade vissa problem. Det är dags att presentera veckans panel. Hos Stefan Grudin sitter kvinnan som enligt henne själv syns alldeles för lite i media. Men någon kanske ändå känner igen centereffekten Maud Olofsson. Och hos Lasse, en riktig renässansmänniska förutom frisyren som är hämtad från medeltiden, Björn Hellberg. Då kastar vi oss raskt in i denna veckas nyhetsflora. Stefan och Maud, vad döljer sig i detta snår? Det verkar vara krig på gång och slår det Bin Ladins fältpost med antragsbrev som kom. Är en som har fått det. Kogahamma drömmer om att Bin Ladin kommer till nattvarden och ska bli snäll. Här är svenska kyrkvänsterns automatiska protesttåg. Nu ska vi se vad jag har sagt idag. Bo Lundgren har ju protesterat mot att den svenska kyrkan är allt för vänsterorienterad. Jag röstar för. Alltså KG Hammar är ju ute, det är ju en gammal vänsterstövel, det vet ju alla. Han ska vara med och markera sin lilla ställningstagande så att alla vet att han är att lita på i de kretsarna. Ja visst, att hjälpa de fattiga och sånt där, det är en jädra vänstergrej. Så när vi får, alltså, visst, alltså, det är, och när vi får Bo Lundgren nu så blir det marknadskrafterna som ska styras. Alltså, det är fint. Var hittar du hjälpen till fattiga i KG Hammars uttalanden? Där fick du. Du har gett in i den här debatten, har du inte det? Ja, jag bara undrar vilka det är han ska täppa till truten på nästa gång. Brukar du gå i kyrkan, Björn? Konfirmeras 1959 och har samma kostym fortfarande. Ja, det var alltså Bo Lundgren som på Dagens Nyheters debattsida kritiserade ärkebiskop KG Hammar för att vara politisk. Lundgren beskrev Hammar som en vänstermegafon och tog snabbt upp sin högermegafon så att svenska folket kunde höra debatten i stereo. Bo Lundgren tycker att KG Hammar måste bestämma sig för om han vill vara ärkebiskop eller politiker. Och Bo Lundgren bör kanske bestämma sig för om han vill bli tagen på allvar. Som ett alternativ till bombningarna i Afghanistan planerar nu kyrkan att skicka en kristen armé endast utrustad med basuner. Och är det något talibanerna inte förväntar sig så är det att vakna till tonerna av Tommy Dorseys orkester. Lasse och Björn, här får ni lite bilder att botanisera i. Ja, landstingets nya mössor, plastmössor som ska dölja lockarna, tror jag. Och här står det med stora plastmössor här, alltså det är mycket lockar. Ja, här gör de väl plast. Mössor. De dockar plastmössor. Och här, den ena är av plast. Gissa vem. Nej, men det här är ju att man får alltså man har lyckats klona det första mänskliga fostret. Den första människan, eller hur? Det stämmer. Man har klonat en sån. Ja, jag konstruerade den delbara människan för 10 år sedan. Jag var på 4 ställen samtidigt. Så det är ingen nyhet det här alltså, egentligen. Nej. Detta gör kvinnor varje dag. Jag har lätt föreställt mig, ja. Utan kommentar. Jag läste i en engelsk tidskrift att en kvinna som har begärt tillstånd av den engelska socialstyrelsen att få ta en cell från sin avlidne pappa, klona den och föda honom på nytt. Jag förstår föda sin egen far och sen hämnas på den jäveln. Det är en väldigt egendomlig konstruktion. Ja. Ja. Det är en så kallad rundgångsfamilj. Far, dotter. Men är det bara det här då? Ja, kan du ge oss lite poäng nu sen? Kan man klona poäng så är jag med på det. Absolut, de är klonade. Det är 2-2. Ja, just det. Det är alltså amerikanska forskare som tillkännagett att man ur en äggcell lyckats klona fram en mänsklig cellklump. Och placerad i en soffa framför en tv så ser den faktiskt ut som en vanlig amerikan. Hittills är det enbart Storbritannien som tillåter kloning.
De enda som motsätter sig detta är det engelska kungahuset som menar att man kan komma lika långt med inavel. Stefan och Maud, vilka cellklumpar ser vi här? Ja, det är Ingrid Irhammar som har fått reda på att hon ska få bli djurrättsminister i en framtida S-regering. Göte Bernhardsson, han blir ceremoniminister. Han tränar på den punkten. Och här är Carl Tham, han säger, jag måste också få bli minister. Och Persson säger, nej, du har ingen hand med kvinnorna. Men det här är en som har hand med lite av varje. Och han blir landshövding i Växjö och kommer att bli idrottsminister, Lars-Erik Lagrell. Det är en ganska ovanlig väg att gå från landshövding till minister. Det brukar vara tvärtom. Ja, men de tror väl att han kan klara sparka in rätt mål. De här, att det behöver inte vara någon speciell merit att man får bli såna här saker. Därför att alltså Irhammar, hon var ju generaldirektör för Jordbruksverket. Hon visste ju ingenting om jordbruk. Hon var den enda centerpartisten som aldrig visste någon om jordbruk. Hon skulle ju lära sig det. Så på ett sätt representerar väl det där att jordbruket ibland ligger i träda. Så att jag tror att det var det hon... Och jag menar, och Göte Bernhardsson här, alltså, han har ju aldrig varit arbetslös. Han var ju chef för AMS förut. Så det här behövs inga erfarenheter. Utan huvudsakligen att man är generaldirektör, förkortas GD. En vokal från Gud. Nu ska du in i riksdagen och sen ska du sitta där jättelänge tills du blir misslyckad. Vad ska du sen bli? Ja, men då... Jag får väl träna som statsminister. Och sen har jag köpt en baklastare så att jag kan ju köra och skotta snö hemma. Vad är en baklastare? Det vill inte du veta. Jag har med grejrörelsen att göra. Nej, men det är så att Lars och jag, vi vet vad en baklastare är. Det är en sån här traktor som är bak och fram. Man har skopan bak. Här som Centerpartiet. Eller... Enligt en undersökning av Sveriges Television går majoriteten av alla statliga toppjobb till avdankade socialdemokratiska politiker. Övriga partier är starkt kritiska och menar att även deras misslyckade politiker måste få en chans. Vice statsminister Lena Hjelm-Wallén bemöter kritiken och säger: det ska inte vara en belastning att man varit aktiv i ett politiskt parti. Att man däremot varit en politisk belastning för ett aktivt parti klassas som en merit. Lasse och Björn, vad finns det för rara växter i denna nyhetsbukett? På 10 poäng, vart är vi på väg? Det liknade en fisk där, tyckte jag. Och här fileras det. Och jag undrar om inte detta är på väg till Fiskebäck Kil. Ska detta vara surströmming? Jag tycker redan jag känner odören från logement. Där vädersläppen är legio. Ja, det har inte med Winberg att göra. Jag tror att det här har att göra med det här med att man har bestämt i Sverige att man inte bara ha surströmming utan giftig strömming. Mm. Giftigare än i övriga Europa. Att vi ska äta giftigare fisk. Det är vår frihet. Det är dioxinhalten. Och dioxin. Nej, men det är vem är det som är programledare? Ja, men han säger inte så. Jo, det är det. Jag säger bara passa dig. Nej, men det är så viktigt att ni män får bekräftelse, vet du. Så att det är därför okay. Som... Ja, det är det. Men det är det. Var det okej? Okay? Äter ni mycket fisk? Ja, det är därför vi är så intelligent. Du äter mycket fisk. Du är bosatt på västkusten. Ja, jo då. Och i Japan äter de kolossalt mycket fisk också. Ja. Jag tänkte, vi skulle försöka. Den repliken satt som ett spjut. Äter du mycket fisk? Jo då. Var det en svår fråga? Vissa frågeställningar kräver långa genmälen. Jo, jag äter mycket fisk. Ja. Det handlar om den svenska dispensen från EU:s dioxinregler för Östersjöfångad fisk. Dispensen ger oss svenskar möjlighet att äta förgiftad sill som i resten av Europa inte ens duger till djurfoder. På frågan om man vet eller kan garantera att det inte är farligt att äta Östersjöfisk svarar Östen Andersson på Livsmedelsverket: veta och garantera är svåra ord. Efter larm om genmanipulerade grönsaker, galna kosjukan och dioxinförgiftad fisk rekommenderar Socialstyrelsen nu ett julbord med enbart risgrynsgröt och 6-8 snapsar. Efter detta nosande på nyheternas bakgård kan jag konstatera att lagen har belönats med varsin stark 4. Då ska vi ta en första titt på veckans bilder. Stefan och Maud, denna får ni. Och Lasse och Björn, det här är er bild.
Rubriken är för artikeln vad bristen på arbete är för unga. En klar uppmaning att läsa vidare. Vilket ämne handlar detta om? Målorgien. Det här är sossarnas partikongress. Många mål men lite medel. Målorgien, det kanske är någon stat i gamla Sovjet. Det kan vara så. Det var när Uruguay vann över Australien med 3-0. Det var en av spelarna som, så här stor. Som, han var, ja, han var så här större. Han tog av sig tröjan och betedde sig orgiemässigt. Och blev varnad, men målet stod kvar. Det var rätt, det var kul sen att han fick in det. Nu har du blivit programledare. Nej, det var fel. Ja, tack. Fotboll är rätt. Ah, nu vet jag väl inte heller. Det var när han bet en målgöraren i knät. Får vi säga i detta familjeprogram? Det känsligaste. Det vackraste som kan hända mellan en pojke. Det var efter Sevillas 2-0-mål mot Valladolid i den spanska ligan som Francisco Gallardo ville gratulera målskytten på sitt eget lilla vis. Gallardo spelar alltså i Sevilla och att se och vilja det är en sak, men huruvida man bör är en helt annan. Föremålet för uppvaktningen José Antonio Reyes kommenterade det hela med: jag kände bara ett litet nyp. Jag förstod inte vad som hänt förrän jag såg tv-bilderna. Det låter precis som en ultraljudsundersökning. Efter ett litet nyp får man se resultatet på tv. Det europeiska fotbollförbundet UEFA ser mycket allvarligt på det inträffade och man funderar nu på att rensa upp inom fotbollen genom att förbjuda uttryck som att suga på segern och jag satte den i krysset. Och nu dags för en helt ny runda. Det gäller för bägge lagen att lista ut från vilka politiska manifest ett antal välvalda citat kan vara hämtade. Och till vår hjälp har vi historikern och det förflutnas röst Hans Viljus. Vem eller vilka säger så här? Marknaden bygger på ett stort antal självständiga aktörer som gör utrymme för många idéer och därmed skapar stora ekonomiska resurser. Det här är intagningsprovet på Handelshögskolan. Det är inget jävla manifest. Det är evangeliet enligt Bo Lundgren. Nej, jag tror det är Jonas Birgersson som har hjälpt Socialdemokraterna till att skriva då förslag till manifest. Ja, jag tror det här är Socialdemokraterna eftersom de snackar om idéer mest. Alltså det är inte så där rakt på. Men de vill inte ha så mycket självständiga aktörer. Så det lutar ju mer åt Moderaterna, tycker jag. Jag tror det är Folkpartiet faktiskt. För Moderaterna är det där självklart. Det behöver inte vara med i programmet. Så här luddig är alltså politiken. Det är ett utdrag ur Socialdemokraternas nya partiprogram där man flörtar med kapitalismen på ett sätt som faktiskt påminner lite om bilkörning. Det vill säga att det är okej med högertrafik så länge ratten sitter till vänster. Ordet marknadsekonomi förekommer 3 gånger. Däremot har man helt lyckats utrota ordet proletariat. Vem eller vilka står bakom dessa ord? Vi vill ge människor möjligheten att ta ett större ansvar för sin egen livssituation i vardagen, på arbetsplatser, i bostadsområden och i de politiska församlingarna. Det där säljs på postorder i Borås. Det kan vara vilket parti som helst som får köpa det där. Ska du säga Moderaterna här då? Ja, säger Moderaterna. Ja, vi har ju inget, inte jag har någonting att tillföra på den här punkten heller. Ändå bastar jag i eftermiddag så bytte skjorta och kindrakade mig. Men jag får inte fram något parti. Nej, men det är vackert skrivet, så det skulle kunna vara Centerpartiet. Ja, det är så vackert, så det är nog ingen parti alls. Ja, vi kör Folkpartiet. Det här är någonting som du verkligen kan ställa upp på. Ja, det är inte svårt. Varenda... Eller så nazisterna. Bokstav. Det är Center, han mjölkar den. Ja, jag tror att det är Centerpartiet. Det är Vänsterpartiet som vill göra oss... Det är Vänsterpartiet som vill ge oss större ansvar för vår livssituation. Därmed finns det nu inga partier som vill ta på sig ansvaret för hur vi har det. Här kommer nästa. Det man förvärvat med våld kan man behålla endast med våld. Det här är så luddigt uttryckt, så det här är säkert Centerpartiet i Irak. Jag tror att det är Mao som har sagt det där. Ja, det här är sagt av en stor personlighet, dock icke Mao. Ja, då är det Che Guevara eller någon sån där. Mike Tyson. Castro eller Che Guevara eller något sånt. Nej.
Alltså när du jag säger allt kast, utom Moderaterna på det. När du säger Castro, Che Guevara eller något sånt där, vad är det för några? Det ja. Inbegriper ju rätt mycket folk. Ja, det vill jag ha sagt också. Jag förstår det. Han var verksam Chile. I Sydafrika. Ja, jaså. Då är det, Gandhi. Ja! Det har vi. Du tog det på Sydafrika, det var bra. Jag tog det på en gammal advokat med de magra benen. Han arbetade ja. Som advokat i Sydafrika. Ja. Och det är alltså faktiskt Mahatma Gandhi som har sagt detta. Om maximen förespråkar eller bestrider våld, det är ju en tolkningsfråga. Vilket ju gör den som klippt och skuren för vilket partiprogram som helst. Med en blick på poängbarometern kan jag därmed rapportera att Stefan och Maud, väst 7 uppklarande. Och Lasse och Björn, ost 8. Kulingvarning. Ja, därmed har vi kommit fram till Snacka om nyheters eviga paradox. Bland 4 personer finns det märkligt nog en som utgör ett femte hjul. Stefan och Maud, vem är mest övertalig av? Karl den 12:e, Ludmilla Engquist, en panda och Mick Jagger. Ja, när jag ser Karl den 12:e och Ludmilla så tänker jag på Ryssland. Jag vet inte varför. Pandan tror jag också har med Ryssland att göra. De skickade en från London Zoo till Moskva för att bli ungefär sådär som han som bet, du vet, i fotbollen där. Mm. Något med Ryssland, vad gick Jagger här där att göra, det förstår jag inte. Karl den 12 dog av ett skott och Ludmilla Engquist, hon startar på ett skott. Pandan äter skott. Och Mick Jagger, han skjuter sig i armen ibland. Det här med skott tyckte jag var, det var ju en väldigt listig förklaring. Ja, det är fisken. Ja, det är fisken. Jag ska göra en analys. Jag tror det här med analyser att göra. Nämligen för att jag tror att jag vet att Karl den 12:s hjärna är nu föremål för analys. Alltså de ska köra in analys. Och de analyserar hans hjärna. Ludmillas kiss har man ofta analyserat. Pandans genuppsättning analyseras för att man ska göra nya, klona dem. Mm. Men Mick Jagger, han går på analys själv. Alltså. Mm. Så han har valt analys, han ska bort. Du är nära, men det är inte riktigt rätt och det är inte Mick Jagger som ska bort. Kan knappen spela någonting i roll här? Stig Tenter skrev ju en 12:e knappen. Det här, man tror ju att Karl den 12:e dödade som en knapp. Men det, ja, det har ju inte... Nej, det var inte... Nu ska jag berätta hur det är. Alla har genomgått ett DNA-test utom Ludmilla Engquist. Och det är väl enda test hon inte har gjort. På Zoo i Eskilstuna har man gjort ett DNA-test på den tyske pandahannen Suchtmann. Och resultatet visade att han mycket riktigt var en panda. Karl den 12:s mystiska död ska nu klargöras genom ett DNA-test. Hjältekonungen dog i norska halden efter att ha blivit skjuten i huvudet. Och han hyllas varje år den 30 november av andra människor med hål i huvudet. Lasse och Björn, vem är mest utslagen av dessa huvudknoppar? Tutankhamon, Markoolio, Sven-Göran Eriksson och Margareta Winberg. Om de ska bort så är det Markoolio för mig. För att Sven-Göran här, han har gjort karriär utomlands. Ganska stark karriär utomlands. Mm. Margareta Winberg har gjort karriär utomlands. En levande karriär utomlands kan man säga. Men Tutankhamon, när han hittade så togs ju till England. Så han gjorde sin karriär efteråt. Han gjorde karriär utomlands. Han gjorde även karriär i Egypten, det är utomlands för oss. Ja, men det vet vi inte. Men Markoolio har gjort karriär här. Alltså. Fast han är, ja... Nej, det handlar om deras namn alltså och någonting som man håller på med kanske väldigt mycket under julen. Spel eller vadå? Spel är ingen dum tanke, nej. Ja, tack så mycket Stefan, det var hyggligt att ha dig. Ge oss poäng. Alltså att Tutankhamon skulle ha spelat på lotto, det tror jag inte. Nej, men deras namn sa jag. Super Mario har vi med här. Super Mario är med. Var? Va? Därför ska han bort för den enda som är med i spelet. Super Mario är det. Markoolio heter Markoolio. Spel och namn. Har de gett namn åt spel? Yes! Och... Ja, just det. Nej, vad heter det? Bondespelet? Det är det... Jaha, Margareta Winberg ett namn åt ett spel, det vill jag inte tro. Nej. Nej.
Så bort. Är det hon som ska bort. Alla har gett namn åt spel utom Margareta Winberg. Även om hennes person för tankarna till spelen Galenpanna och Rappakalja. Pubertetspoeten Marcolio har gett namn åt ett av julens nya familjespel där man ska rappa, rimma och stå på scen. Och det kan kanske vara värt 300 spänn att få se farmor göra en headspin framför julgranen. Sällskapsspelet Tutankhamons hämnd utspelar sig i det gamla Egypten. Den unge faraon Tutankhamon var gift med Anke Senamun, eller Totte och Anki som paret också kallades. I tv-spelet Sven-Goran Eriksson World Cup Manager gäller det att leda ett landslag till VM-guld under realistiska former. Med tilläggsmodulen Tord Grip kan man även sitta på läktaren i 90 minuter och göra anteckningar i ett väldigt realistiskt block. Stefan och Maud, vem är Svarte Petter i denna löjliga familj? Fredrik Ljungberg, Janet Jackson, Maud Olofsson och Jan Emanuel Johansson, eller Robinson Janne som han också kallas. Ja, men det här är enkelt. Alltså det är jag som ska bort. Det kan jag avslöja nu här ikväll. Vi får tacka för visat intresse. Mm. Det är nämligen så här att den här Robinson-killen här, han har en tatuering. Det ser man på bilden här. Ja. Janet Jackson har en tatuering i ljumsken eller något sånt här, va? Mm. Och close enough, som jag brukar säga. Fredrik Ljungberg, han har också någon tatuering. Och härmed kan jag avslöja att jag har ingen tatuering. Det är alldeles rätt svarat. Alla har tatuerat sig utom Maud Olofsson som däremot är märkt av den senaste Temo-undersökningen. Fredrik Ljungberg har tatuerat in två pantrar som stiger upp ur stjärten. Med tanke på de nya målgesterna inom fotbollen kanske han behöver någon som vaktar den regionen. Robinson Janne är före detta gänghuligan och numera tatuerad sociopolitiker. Han säger i en intervju att jag har alltid velat studera juridik men har haft för dåliga betyg. Och då kan man ju alltid bli politiker. Lasse och Björn, vem vill ni märka ut av? Karl Marx, Henning Mankell, Adolf Hitler och Christer Sjögren. Mankell tar ju livet av folk i bokform. Hitler tog livet mer bokstavligt. Och Christer Sjögren har spelat von Trapp i Sound of Music. Ja. Dessutom har vi då Karl Marx ska bort, för han är dessutom humoristisk. Till namnet vill säga Bröderna Marx. Det är helt fel, men det är stilpoäng. Det har något att göra med att bo någon annanstans. Ja. Alltså. Att jag har något sånt där lite grann. Därför att, alltså, Mankell, han bor ju i Sverige, så åker han då ner till Mozambik och så bor han där. Så kommer han hem då och hämtar pengarna. Kom från Sverige också. Och Hitler, han bodde i Österrike, så får han till Tyskland. Och så gjorde han vad han försökte få till det där. Mm. Och Sjögren, alltså han, de höll på, de flyttade någonstans. Alltså. Från Hagfors till Karlstad. Ja, men de kom tillbaks till Karlstad. Så att alla de här, men Karl Marx, han flyttade ju till England och han dog i England. Han kom aldrig tillbaks. Alltså. Ja, jättebra. Det är mycket bra det här. Det är tanken, det var jätteutmärkt, Lasse. Ja, det var ju bättre. Det var ju i alla fall bättre än att han hade spelat von Trapp. Men det är inte heller att det handlar alltså om att ta framgångar på visst ställe. Är det någon med Berlin? Ja, Tyskland. Tyskland, ja. Mm. Mankell toppar listorna i Tyskland bäst. Mm, now you're talking. Ja, nu kommer jag igång. Well, there we are, yeah. Programmet snart slut, ju så. Ja. Och efter att ha hört vissa inlägg så säger jag tack och lov. Alla har haft framgångar i Tyskland, utom Karl Marx. 1849 tvingades han lämna sitt hemland för England. Den tyske ideologen gjorde då precis som många svenska ungdomar gör idag, en kombinerad klass- och språkresa. Christer Sjögren och vikingarna har i höst legat etta på tyska schlagertoppen med Lasse Berghagens gamla allsångsdänga Räck ut en hand, som på tyska fått titeln Reich mir die Hand. För den tyska publiken betonas att handen ska sträckas ut åt sidan och inte över axelhöjd. Henning Mankell är så populär i Tyskland att han nu är större än Harry Potter.
Och det är väl klart att en söt, finurlig pojke med magiska krafter i Tyskland inte är lika populär som en lönnfet polis från Ystad. Med en ny titt på ställningen kan vi säga att Stefan och Mån har lyckats skapa ihop 10 poäng och Lasse och Björn står på 9. Nu har det blivit dags för bägge lagen att lista ut vilka ord som retuscherats bort med den allra senaste grafiska tekniken. Vissa rubriker kan denna vecka vara hämtade från tidningen Får jag lov. Här kommer första. Ärkebiskopen ovanligt vadå i vadå? Full i fan. Tyst i debatten. Ja, med tanke på att vara ovanligt religiös i söndags. Glad i vänsterhågen. Det ska vara ärkebiskopen ovanligt tyst i tv. Här kommer nästa. Ludmilla vill bli vadå i vadå? Testad i rådelrännan. Hon vill bli lämnad i fred. Lämnad i fred. Absolut, det är det korrekta. Ludmilla vill bli lämnad i fred. Här kommer nästa. Vadå gjorde vadå på gaygala? Öbe gjorde honör. Man gjorde barn på gaygala. Kiki gjorde succé på gaygala. Här kommer nästa. Vadå med vadå kryddar advent? Ja. Kärnkraftverk med helvetes effekt. Ja, moderatledare med biskopstycke. Kryddar advent. Jag tror att det är lussebullar med saffran kryddar advent. Nästan. Det ska vara så här. Det får du poäng för. Absolut, det ska även vara brödbak med saffran kryddar advent. Därmed kan vi konstatera att lag 1 dansar glatt kring veckans gyllene kalv med sina 14 poäng och att lag 2 har blivit veckans offerlam med 9 poäng. Med detta sagt kan vi tryggt plocka fram veckans fotoalbum igen. Stefan och Maud, detta var er bild. Jag tror att målvakten säger, snackar du med din? Nej, jag tror han säger så här. Nej, men jag sa ju att det inte skulle hjälpa med renhorn. Inte nu igen. Ska du alltid drabbas av testikelkramp så fort det är en viktig match? Okej, Lasse och Björn, er bild ser ut så här. Kolla när jag räcker ut tungan. Han kan bli lika lång som slipsen. Jag tror Gudrun säger, hon ser lite sorgsen här. Hon tänker såhär, jag visste det, han har hittat en annan. Och med dessa enkla påhopp så vill jag rikta ett varmt tack till veckans panel. Stefan Godin, Maud Olofsson, Björn Hellberg och Lasse Eriksson. Men innan vi slutar kan jag berätta att konferensen om proffsboxningens vara eller inte vara i Sverige avslutades av världsmästaren Armand Crunch som var mycket övertygande i sin argumentation. Sedan tekniken att klona människor blivit känd har Folkpartiet lagt in en beställning på nya partimedlemmar.